Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag avslutade precis den förra, så det blir så konstigt nu, men vi är på Koh Tao och jag har precis kommit hit med nattfärja. Har inget boende än, så vi väntar in på att få checka in liksom. Och vi ska dyka nu i några dagar och dyka järnet och ta advanced. Så jävla taggade. Men också just nu vill man bara ta en 5 timmars nap. Ja, nu vill man bara vila. Det där åkrukepillret gjorde sitt, kan jag säga. Nu blir det dyk om en timme typ. Eller inte om en timme, men introduktion. Plugg. Vi har nu suttit och pluggat i en timme redan. Fick all information liksom och jära. Och nu ska vi ta vårt första dyk. Men det kommer inte vi kunna filma för att... Vad fan var det för att? Ja, men för att... Vad var det för? Ja, det var någon anledning. Men imorgon kan vi filma i alla fall. Men ingenting idag. Och ikväll ska vi också göra nattdyk. Så att, men nu ska vi göra liksom ett refreshment. Så att vi inte dykt ett år. Så vi måste refresha. Och sen ska vi ha ett nattdyk ikväll. Ja, men vi hörs ju emellanåt. Ni får tänka att vi liksom... bubblar. Man är helt slut och... Ja. Och att nu då börjar jag liksom komma ihåg saker. Man är så konstig i huvudet. Och night dive, alltså 3 dyker idag. 3 dyker idag? Det blev det här och sen ett vanligt dyk och sen night dive, eller? Åh herregud. Hej hej. Vad såg ingenting. Om jag får med Filippinerna så är det faktiskt helt... Men vi har gjort vårt första dyk. Ja, en refreshment dyk. Buoyancy. Det var svårt för mig. Det var lite svårt. Jag var lite sidan och sådär. Jag var lite stress på mig också. Jag hann bara... Jag bara såhär, jag tippar för mycket. Så jag bara, pappa. Alltså han bara, det är bara att tippa, men det är bara buoyancy. Okej, man bara flög runt. Ja. Hur mår vi då? Vi har inte käkat, vi har käkat en toast idag. Och vi visste att vi skulle dyka hela dagen. Vi tog en nattfärja. Ja, och vi åt ingen middag igår. Och ingen middag igår, oh my god. Senast vi åt igår var klockan 2 på dagen. Och världens godaste mat. Ja, den var helt otrolig. Tänk den nu. Jag kommer aldrig, nej jag kan inte. Nu ska vi göra till dyk och sen ikväll blir nattdyk. Och sen så imorgon är vi 2 dyk. Och sen måste plugga sen. Åh herregud säger jag bara. Vi har dykt 2 dyk rätt efter varandra. Ja, och vi har bränt om i kameran, det ser inte bra ut. Det här strecket är från liksom masken. Det håller sig ett tag. Och sen så är jag så bränd. Och jag tänkte inte att jag skulle bli bränd nu. Man var bara ute. Alltså vi har knappt fått tänka, fattar ni. Vi kom med båten i natt, satt på stranden. Nu fick vi checka in på ett boende. Vi har ätit en toast idag. Alltså ja, det är stress nu. Och det är väldigt intensivt. Och nu ska vi ut på nattdyk. Alltså man bara... Det är kväll sen då. Om en timme. Ja exakt. Ja. Det är inte så här 3 på natten. Nej, ja, om en timme ska vi ut på nattdyk. Så nu måste vi sadla om, äta. Men alltså, ärligt, alltså det låter ju så himla negativt. Men alltså det är ändå ganska skönt att ha allt det klart. Ja, alltså men jag är klart, men vi har ju stress deluxe. Det var inte så chill, men det är skönt att vi gör allting på 2 dagar bara. It's advanced. Advanced. Men det var fan svårt när vi gjorde navigationsgrejen. Ja, navigationsdyket. Så jag ser fan ut som en man. I look like a man. Oj, det är rött. Men kom och lägg dig här och så lägger du så här nära. Ser du vad röd? Kolla här på mig. Den här ser snäck. Hela jag. Men ser mitt snäck här. Okej. Okay. Nu går vi äter Lovis. Du ser persen? Ja. Gott. Ja. Starkt. Ja, lite. Så det här måste försvinna nu. Ja, men jag har också. Nej, du har ju inte. Inte. Nej. Och den här var så god. Nu är det bara att trycka i den här maten. För att vi ska introduktion på nattdyk om 45 minuter. Jaha, dags för nattdyk. Alltså man är ju också helt utbränd redan. Oj, men det är vackert, det är vackert. Det är väldigt fint. Nu är det då alltså dags för nattdyk. Vi går då. Vi får se hur det går helt enkelt. Vi kanske hörs efter. Eller vi hörs efter.
Alltså mitt hår. Så varför ser man alltid för jävligt ut på GoPro:n? Den visar väl den nakna sanningen helt enkelt. Klockan är 06:15. Det är därför jag ser ut så här. Helt borta. Mm. Nu ska vi dyka. Igår gjorde vi nattdyk. Jag orkar inte ens prata om det nu. Men det var helt fantastiskt. Men idag ska vi dyka och idag får vi ta med oss GoPro:n. Så att, ja, och idag blir det djupdyk, alltså 30 meter, och vrakdyk. Fan vad häftigt. Men nu kan det kännas lite full eller? Ja, man kan känna sig lite full om man kommer ner på det djupet. Det gör jag redan nu, känner jag. Det är lugnt. Då måste man säga så här. Nej. I'm out of air. Ja. Fast tänk om man gör så om man är full. Jag gjorde ju så igår bara. Det är ingen bra. Man inte tänker sig. Jag har nu näpat i typ en timme. För att vi gick upp så tidigt. Och tydligen kan man bli väldigt sjuk. Inte sjuk. Tydligen kan man bli väldigt trött
och groggy av att gå ner på så djupt vatten. För idag gick vi ner på 30 meter. Och jag fick, vad heter det? Kvävenarkos. Gasnarkosis. Och det var ju då tydligen att man blir lite full. Alltså man blir som berusad under vattnet. Jag tyckte det var asläskigt. Jag kände bara, alltså jag kände så här, vad är det som sker? Alltså jag fattar inte vad jag håller på med. Och det är läskigt när man så här bara, när man är under vattnet 30 meter och inte vet vad man gör. Så att, men de var så här, åh, fick du gastrocosis? Gud vad kul. Alltså de på dykcentret var ju så här, gud jag får aldrig det, det är så kul att få det. Men det är inget farligt, utan det är bara att man blir så här. Och sen så fort man går på grundare vatten igen så så mår man normalt igen liksom. Det är väl typ bara några meter, alltså typ 3 meter upp, ja, exakt. Så kändes det normalt. Exakt. Och när vi simmade upp sen, för då skulle hon leda oss upp igen, den andra tjejen. När vi då simmade upp, då var det som så här, det var så dålig sikt och så såg man bara alla de här partiklarna i vattnet. Ja, exakt. Så då kändes det som att vi färdades skitfort. Kände du också? Ja, men det jag vet, för det är också så här, de här små partiklarna, det är så här. Dusch. Ja. Alltså, ja, jag vet inte, det var jättekonstigt. Men det var jättelångsamt så här, men eftersom man hade gasnarkosis så kändes det som att man var helt så här, alltså det kändes som att det var skitfort i vattnet. Ja, men jag fattar ingenting, för vi gjorde, jag vet inte om du sa det, men vi stannade gjorde det här testet ju. Ja. Alltså det här, har du berättat det? Jag tror inte det. Nej. Vi gjorde ett test, man fick en platta så här. Som de hade skrivit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fram till 15, helt huller och buller. Så, här. Så inte i rad, liksom, utan huller och buller. Och då skulle man ta så här 1 på näsan, 2 på näsan, 3 på näsan. För att se om man var påverkad av gasnarkosis. Det är också konstigt, för det är så helt tyst där nere. Man tar bara fram den och så bara, för där är man redan lite borta. Ja, exakt. Jag kände jag bara, okej. Okay. Ja. Bara. Men det som var, det är så kul att normalt sett så gör man det på typ 20 sekunder. Och nu gjorde jag ner det på typ en, alltså under vattnet gjorde jag det på en minut typ. Alltså för man bara, man är helt borta. Fattar du hur mycket skillnad det är i tid? Ja. Det är helt sjukt. Det är faktiskt helt stört. Och jag var så här, jag hittade inte ens min näsa. Så jag bara, nej, han bara, det är inte gills inte ens, för du nudde aldrig näsan. Alltså så här. Nej, jag petade på munnen för att jag var så borta. Men ja, nu har vi ju dyksert. Ja, nu har vi advanced dyksert. Ja, så jävla roligt. Ja, så nu kan vi, alltså det har varit lite så här, om man går till ett dykcenter nu och bara, vi dyker, de bara, ja, ni är advanced. Då är det så här, då litar ju de på oss att ni är så advanced, okej. Okay. Ja, man har lite koll. Då blir jag så här, jag har inte så mycket koll, känner jag egentligen. Men vi har då det, tror jag. Ja. Jag tror bara att så här, alltså nu känner jag att man skulle kunna gå ut och alltså veta vad man gör. Ja, i och för sig. Om man bara har någon, alltså jag kan inte dyka själv. Nej, det skulle, alltså men det gör man inte. Nej. Alltså det har liksom hänt nu på 2 dagar. Ja, det är typ ett dygn, alltså, och det var inget stort test heller på advance, utan det var mest bara att fylla i lite grejer tillsammans med instruktören. Så det var inte värsta testet, så bara wow, vi klarar det, utan det var mer såhär, okej, okay, nu har ni advance liksom. Och som ni kanske har förstått på tidigare vloggar så är vi här med Kilroy, och vi har gjort det här dykcert advanced med Kilroy, i samarbete med Kilroy alltså. Så den här videon är i samarbete med Kilroy. Och jag vet att jag säger det hela tiden, men om ni också är sugna på att ut och resa och inte vet hur man ska planera upp det, gå in på deras hemsida och bara kolla runt lite liksom, för att de kan hjälpa en med alltså typ allt egentligen. Alla sådana här grejer liksom. Och om ni är så här lite som mig, vill inte resa själv och sådär, så finns det faktiskt en grej på Kilroys hemsida som är Tripmates. Och det är liksom som att, alltså Kilroy anordnar liksom att man kan resa med andra backpackers. Så det är inte, alltså det blir, man reser med en grupp, men det är liksom inte en gruppresa, fattar du, utan det är liksom, de slår ihop massa backpackers och sen så planerar de upp hela resan egentligen. Asnice om man är såhär, jag vill resa, jag vill lära känna nya människor, men jag vill inte resa själv. För det är läskigt att ut och resa själv och försöka lära känna nya. Men nu får man ju en grupp då som också ska backpacka, som är i samma situation. Alltså jag tänker att man kan skapa massor av vänner på det sättet. Alltså de ordnar ju liksom flyg, boende och såna här grejer, äventyr och allting på resan. Så att ni, egentligen det man måste göra är att bara hänga på och ha livets resa liksom. Så gå in på Kilroys hemsida och kolla om ni känner er lite intresserade av det. Jag kan länka Kilroy i beskrivningen så kan ni klicka er in snabbt. Nu ska vi gå och chilla på stranden med några svenska tjejer. Ja, de som vi träffade på båten. Exakt. På färjan. Ja, men jag kommer hänga med dem hela veckan. Hela fullmoon, hela... Ah, ja, men vad mysigt. Det är sån trygghet. Ja. Och fullmoon och allt det här. Ja, det är det.
Ja, vi käkade lite kycklingmacka och grejer och nu ska vi bada. Oh. Men ändå är man så här. Det är absolut magen. Det är inte kallt, men det är liksom det är typ 30 grader faktiskt. 29. Men man är ju varm alltså. Hallå! Det har gått några timmar nu. Jag tror att det senaste vi filmade var när vi var på stranden. Nu är klockan 19.38 och Lovis är på dejt. Jag vet inte om hon vill att jag säger det. Men, och hon, har inte, hon vet inte att jag filmar nu. Men, jag tänker att... nu är jag en liten egen kväll här. Jag vet inte om ni ser mig så bra. Ja, det får vara här. Så tänker jag att jag ska... filma och ta med er på min myskväll här. Jag ska köpa middag, jag ska köpa snacks, kolla Love is Blind, kanske städa lite. Vi checkar ut imorgon och checkar in på ett annat hostel, eller liksom privatrum på hostel imorgon. Jag tycker fortfarande att det är så jävla konstigt att spela in så här. Men ni tyckte om det förra gången. Jag såg det ut så i kommentarerna. Så då får ni följa med nu också. Man har också absolut bränt sig, men ja, så får det vara. Det är också en fruktansvärd lampa, båda två. Men jag tänkte att jag börjar med att få det lite fräscht här. Så att jag kommer hem sen när jag har liksom köpt mat och allt snacks och sånt till lite renare än det här. För det här är faktiskt trash. Alltså jag vet inte vad vi har gjort med det, men kolla. Ja, så här är före då. Lovisas lilla station. Massa, ja det är tros, ja. Så ser det ut. We're just girls. Ja, och så har jag min lilla station här. Ja, det är så jävla äckligt faktiskt. Men det blir så. Sådär. What a difference. Ja, det är alltid svårt med någon annans packning, men jag bara städade upp lite i alla fall. Datorblandning. Ja. Fräscht badrum. Så nu blir det ut och hoppa lite. Jag är så varm. Det blir verkligen turbostäd. Men nu ska jag ut och handla middag. Nej, alltså det vet jag inte om det blir. Det kanske blir lite sacky room. Eller en girl dinner. Så vi ses där ute. Oj, ja. Oj. Jag tar en liten sån här bag. Ja, alltså nu. Så nu har det handlats. Jag vet inte varför jag blir så här. Jag blir helt till mig när jag ska ha en egen liksom myskväll. Alltså jag gör ju så här hemma för mig själv också. Alltså jag har ju nu då shoppat järnet. Alltså jag ser helt brutalt röd ut i kameran. Men jag är väl det då. Men jag tror att det syns ännu mer här. Ah, ja. Det är solbränt och varmt. Och då är det så. Ja, jag har absolut shoppat. Det är mycket nytt. Mycket som jag bara vill prova. Både vi kan köra lite en first impression med er. Jag har en cola sedan innan. Eller en Pepsi Max. Så den ska jag dricka med... ja, det är en toast. Men jag behöver liksom någonting matigt också känner jag. Det kan inte bara vara snacks. Chips. Är sour cream and onion. Lite nötter. Men jag tänkte bara att jag behöver bli mätt på något vis. Så jag, ja, jag tog bara grejer. Där tog jag också en banan. För jag känner att någon mat måste bli. Vatten. Det fanns liksom inte någon... någon mango ute, allting var typ stängt. Och jag var så himla sugen på mango. Då såg jag den här. Det är absolut lite, lite tråkigt att det är liksom förpackat så här. Men det står Thai pickled mango. Så jag tänker att det kan vara gott. Och det är sådär krydda till. Vad heter det? Thai in. Ja, jag tänker att det är kanske något sånt. Kul att prova. Jag har också... det där har jag ingen aning vad det är. Men jag älskar allt som är i banansmak. Och där står det bara... Lepan banana. Så det ska vi prova sen. Och så har jag också köpt mochi. Alltså sån här glassmochi med bubble tea smak. Ja, jag vet inte.
pickled mango. Ja, oh, just det. Jag ska kolla på Love is Blind. Nu är det skitomysigt här, men jag ska släcka näsan. Men nu är det bara för att ni ska se. Men, okej. Okay. Taste test. Jag råkade ju, alltså, eller all krydda på de här picklade mangosarna. Så vi får se hur det här nu är då. Och att det är picklat, för det luktar liksom picklat. Och mango. Ja, vi får se. Oj, som att jag skulle skåla med er. Nej, det här. Är det synd? Right down in the bin, så att säga. On to the next. Då har vi den här Le Pan Banana. Jag har faktiskt noll förväntningar. För jag, man ser liksom inte ens in. Okej, då ser den ut så här. En liten kräm i. Antar att det är någon slags banankräm. Okej. Okej, jag ska inte äta upp här nu. För man måste till det roligaste då. Den kan också vara totalt smält. Det är sånt antiklimax nu om Lovisa skulle komma hem. Jag har inte börjat min myskväll. Jag tar ju sån tid. Ja, men nu ska vi se. Så här ser de ut. Som en vanlig mochi egentligen. Skål! Så här ser det ut. Ja. Alltså det är inte, alltså jag gillar ju mochi, så det är ju gott. Och det smakar lite te, typ. Alltså lite bubble tea, själva glassen. Men det är ju såna där små kluttar. Jag måste prova. Det är inte kanske det godaste jag ätit, men... Vad synd! Men ja, den här var ju bra. Och allt annat är, vet jag, är bra. Så jag kommer ha det väldigt trevligt ändå, tror jag. Men jag vet inte vad jag förväntar mig. Alltså det smakar absolut som man tror. Så det var ju i så fall godkänt då. Nu ska jag släcka ner. Och så ska jag äta lite... Girl dinner. Och så får vi se när Lovis kommer hem. Om hon kommer hem. Jo, annars blir jag jätteorolig. Om hon inte skulle komma hem. Just det. Och glömma. Gud, jag är jättetaggad. Det här är min första ensamma kväll. Oj, jag ska göra lite hudvård först. Jag kommer aldrig komma igång med det här. Men jag måste känna mig ren, tror jag. Och återfuktad. Ni får följa med. Jag ska tvätta mitt lilla ansikt. Och så ska jag... Klämma in mig. Här har jag lite hudwash. Så har jag hudkräm här borta. Det är något sydkoreanskt märke. Det är typ det enda jag använder. För det är det bästa, tycker jag. Sen hemma brukar jag ta massa där snigelessens och snigelkräm och sånt. Men nu är det bara någon hudkräm typ. Det behövs heller inte så mycket här. Huden är liksom aldrig torr här ändå. Det är så fuktigt i luften. Så det är liksom rutinen. Jag har också satt en tid. Jag vet inte hur mycket jag vill ha med det här, Lovisa. Men jag har också satt en tid med Lovisa. Som en liten mamma. När hon ska vara hemma. Oj, det är sand i sängen. Och det är klockan 11. Hon kan absolut komma hem nu också. Då, ja, då är det så. Klockan är just nu 20:50. Och nu startar myskvällen. Jag vet inte om jag sa det, men ja, det kanske jag sa. Men att vi sa klockan 11, jag och Lovis. Och om hon inte är hemma då ska jag börja bli orolig. I och med att jag liksom inte har kontakt med henne nu för att hon är med killen. Men... Men vad skulle jag säga egentligen med det? Jag skulle bara säga att jag har det väldigt trevligt. Alltså jag har det väldigt, väldigt trevligt. Jag kanske inte blir mätt, så det kanske blir lite en food shake. Men ja, jättebra än så länge. Min lilla shakekväll. Nu kanske inte ser så mycket, men... Som att jag är värsta youtuber, men... Jag kom på det, det känns som att det inte har varit lika mycket hype om den här Love is Blind-säsongen. Men det kanske är bara för att jag inte har varit hemma när jag släpptes. Men det känns som att man inte har hört någonting. Alltså det är alltså Love is Blind USA. Eller vad det är. Ja, då är klockan 00:19 och ingen Lovis. Jag har ju hört den hela kvällen. Men hon kommer inte hem ikväll. Ja, det är härligt. Undra henne det. Så nu ska jag gå och lägga mig. Kanske ta ett morgondopp.
Jag skulle liksom nästan vilja bada nu, men det känns som att man inte får det riktigt. Eller det är ju mörkt ute och läskigt. Så då blir det jag som säger godnatt nu. Första gången ändå, helt själv på det här viset. Så vi hörs imorgon. Får se när Lovis är tillbaka. Men vi hörs när jag vaknar. Another day. Jag har nu packat Lovis saker. Jag vet inte exakt hur hon vill ha det, men vi har checkout vid 11 och klockan är typ 7:50. Så jag tänker att det är bara skönt att det kanske kan ligga där. Och mitt ligger här, så tar jag med mig den här ut för att jag ska ta ett litet morgondopp. Så jag har bytt om. Jag tar med Lovis väska också, om det är så att hon inte pallar gå in hit. För då har hon sin solkräm och bikini och solglasögon här. Ja, det har faktiskt varit väldigt mysigt att vara för att vara lite själv. Men nu känner jag att det börjar bli nog. Nu får jag gärna komma hem igen. Så vi kan bada och hänga och snacka och... Oj, det luktar... Är det moppe? Nu är jag på väg och ska köpa frukost till mig och Lovis. Klockan är typ 9:30 och vi ska ha 2 toast och 2 islatte. Hur går det? Det var strömavbrott på 7-11. Nu är Lovis takeover igen här. Åh herregud, oj, inte så mycket batteri ser jag. Har vi... GoPro. Det var lite, men inte, I have to transfer. Ja. Jaha, då var man hos en liten man i natt. Jag är så trött. Har du sovit någonting? Ingenting. Fräst. Inte sovit. Då sitter vi här. Jag och Linnea på stranden. På slumber. Slumber party hostel. Och då har ju vi då råkat boka lite fel. Alltså jag vet inte, vi har räknat fel. Ja, måste räkna så jävla. Vi har räknat så jävla fel. Så att vi fick en panik. Ja, just det. Just det, för vi hade ingen boende här, så det blev panik och vi bara, oh my god, det här finns. Så räknade vi till. Vi skrev också till Kilroy, bara, finns det någon boende? De bara, vi ska kolla, vi bara, det finns ett här. Men det som har hänt, det är att vi har råkat bokat nu ett boende, vi kommer inte ifrån ön, eller vi kommer säkert, men då måste vi boka någon annan. Vi vill inte lämna ön än så länge liksom. Så då har vi råkat boka ett boende för 1600 kronor per natt. Per person. Per person! Partyhostel. Fy fan, på ett partyhostel alltså. Men det är ett privat rum i alla fall. Alltså ja. Det är en liten bungalow alltså. Ja, vi har jättefint, det är så ett fint hotell. Alltså vi har jättefint, men det var läropengar kan jag säga. Ja, det kommer inte göra så mycket åt. Men håll käften. Men ja, det är läropengar. Det är en känsla av panik bara. Men sen får man bara acceptera. Vi gick också runt och kollade lite så här, finns det några andra boenden så vi kan avboka det här, men man kunde till och med inte avboka det här så lätt. Ja. Så att det fick bli som det blev helt enkelt. Och som tur var så blir vi ju inte bankrutta liksom, men det är ju inte nice att lägga de pengarna. Fin hotell verkligen. Ja, för det är ändå en fin bungalow på stranden. Alltså 1600 kronor i Thailand. Vi går vidare. Ja, så nu ska vi gå och chilla och sola. Alltså igår var ju också en dag av liksom också bara chill och sol, men då kom det ju en man till stranden. Det var därför jag var borta så mycket. Alltså efter
Ja, det såg ju Linnea höll i låda hela dagen. Jag försökte verkligen. Man hade ju... man var ju på bortamatch. Eller säger man? Ja. Men det var så trevligt så. Det var så trevligt. Det är bra. Är du naken eller? Ja. Helt. Det är okej. Vi ligger här och redigerar vloggen och vi vill tacka Linnea för en fruktansvärt bra insats. Det var mysigt. Ja, men det måste vi faktiskt göra. Jag är naken, det är därför jag ligger helt så här. Jag är också så. Ja. Så får det vara. Men ja, det har hänt mycket ändå. Bortamatch för mig, gasnarkos. Ja, det är mycket nu här. Vlogg takeover, 1600 kronor i natten. Det är mycket som har hänt i den här vloggen. Ja. Oh. Det har varit bra dagar ändå. Ja. Så att, tack för att ni har kollat. Vi ses igen i nästa video. Mm-hmm. Puss och kram. Hej då.